Ja, hej och välkomna till webbinariet om KBN årskurs 6-9. Innan vi börjar så vill jag direkt berätta att ni kan ställa frågor i chatten till oss under tiden vi har vårt föredrag. Så läser vi dem under tiden och besvarar i slutet av webbinariet eller i en Facebookgrupp som vi har. Men först så börjar vi med presentation av oss tre författare. Jag som talar heter Ulrika Thalin och jag är förstelärare i moderna språk på Frykenskolan som ligger i Torsby i norra Värmland. Jag är utbildad på Karlstad universitet och Umeå universitet i svenska, engelska, franska och spanska. Jag har jobbat som lärare sedan 1996 på högstadiet och på gymnasiet. Och just nu undervisar jag i årskurs 6-9 i Torsby. Jag har tillsammans med Malin Östervald framställt ett bedömningsmaterial som heter Valle färdighetsprov 7-9. Varsågod Malin. Tack. Ja, hejsan, Malin Östervald heter jag och jag är förstelärare i moderna språk i Arvika kommun och arbetar på Kyrkebyskolan i Arvika som ligger i västra Värmland. Och jag är lärare i spanska och engelska och undervisar i engelska. Det är i spanska från årskurs 6 till årskurs 9. Och jag är utbildad på Karlstad universitet och jag har arbetat som lärare sedan 2002. Och jag har även provat på att arbeta ett år i Norge. Och för ett antal år sedan var jag och Ulrika kollegor på Kyrkebyskolan. Och som hon berättade så skrev vi Valle färdighetsprov tillsammans. Varsågod, Mariela. Hej, Mariela Solé Prieto heter jag. Jag är också förstelärare i moderna språk och jobbar som gymnasielärare i spanska här i Stockholm. Jag kommer från Argentina men är utbildad i Spanien, i Madrid, där jag bodde i 10 år. Och jag började undervisa i spanska som andra språk redan i Spanien 2002. Och sen i Sverige har jag även jobbat som lärare på Folkuniversitetet och Instituto Cervantes. Så det är jättekul att kunna berätta lite om vår bok. Och vi vill inleda det här webbinarium genom att berätta om hur resan med KBN började. Malin och Ulrika, som har jobbat tillsammans tidigare och skapat Valle färdighetsprov, saknade ett modernt läromedel som hade en tydlig progression och som låter eleverna arbeta med alla färdigheter. Då började Ulrika och Malin med KBN 7 tillsammans med Sandoma utbildning. Jag kom lite senare i bilden inför KBN 8, 9 och 6. Jag har bidragit med bland annat min kunskap och erfarenhet om Latinamerika och Spanien. KBN är ett läromedel som sträcker sig från årskurs 6 till årskurs 9 och har mycket bra visuell stöd som främjar kommunikationen och som handlar om intressanta och elevnära tema. Dessutom har vår formgivare Camilla Otterby bidragit med en härlig layout. Vi har tillsammans med henne skapat viltstöd till texterna som ett led i att skapa förståelse inför nytt tema. KBN 6 är en allt i ett bok och KBN 7-9 har textbok och övningsbok. Som komplement till boken finns det en digital lärarhandledning som består av flera delar. Den börjar med Bienvenidos, en introduktionsdel. Där hittar du pedagogiska tips som till exempel hur du kan arbeta med texterna, träna uttal, leka och tävla med ord, verb och siffror.
rörelseläkare inomhus och utomhus, förslag på starters och exit-ticket samt tips på musik och film. Man hittar även ett avsnitt om studieteknik och tips till elever med till exempel talens längd. Det finns också avsnitt om olika högtider såsom Navidad och El Día de los Muertos. Sist i detta avsnitt finns förslag på hur du startar upp arbetet med respektive årskurs. Ska du starta upp årskurs 8 och årskurs 9 finns ett repetitionavsnitt, repassavsnitt som heter, som du med fördel kan använda med eleverna direkt vid terminstart. I lärarhandledningen hittar du därefter förslag till lektionsupplägg till varje unidad som vi slår ett extra slag för. Vårdagen är som vi vet mer eller mindre stressig. När det är som mest stressig kan det vara skönt att ta till ett färdigt upplägg. Det kan vara till stor hjälp på vikarien om man är sjuk. Självklart finns det även kopieringsunderlag med många varierade övningar och en hel del muntlig på vår lärarhandledning. Förutom det vi redan nämnt finns också olika typer av spel till alla årskurs, självutvärderingar, facit till övningsboken, hörmanus, färdighetsprov och så vidare. Här ser vi några exempel på uppgifter som finns i lärarhandledningen. Färdighetsproven är uppbyggda på samma sätt som varje färdighetsprov. Så de som har arbetat med dem kommer känna igen sig. Det finns ett prov för varje förmåga. Läsa, skriva, lyssna och tala till varje kapitel. Till varje provdel av de produktiva delarna finns en förberedelseövning där eleverna får chans att förbereda genom att arbeta med en liknande uppgift. Eleverna är sedan mycket väl förberedda när de ska göra provbanksproven i nian. Det här är vår lärarhandledning som ni ser här några exempel. Via övning, här finns ett spel till exempel, till Kevin Hu, El Gran Viaje. Ett exempel på självurvärdering i unidad 1. Det finns en till varje unidad. Och där kommer övningmästaren som är kostnadsfri. Där kan eleverna lyssna på texterna, träna ord och fraser samt göra övningar på respektive unidades innehåll. Just att eleverna kan lyssna på texterna är en superbra service när man har distansundervisning till exempel. Här kan eleverna träna extra på egen hand i skolan eller hemma. Men nu ska vi titta lite närmare på hur boken ser ut. Varsågod, Molly. Ja, jag har valt att visa en kapiteltext och satt ett stort avtryck i min nya, nämligen ett kapitel som handlar om vad man gör och kan göra för miljön. Hela unidad 1 handlar egentligen om miljö. I 1A handlar det om restaurangbesök och om ekologisk mat. I 1B om att handla på en second hand affär och återbruk. Men vi ska titta lite närmare på unidad 1C. Och första uppslaget handlar om vad 4 ungdomar och deras familjer gör för miljön. Genom att till exempel återvinna, spara på vatten, handla second hand eller genom att helt enkelt undvika att handla. Och man kan ju också se här hur återvinningskärl kan se ut i Spanien. Och den här kapiteltexten har också många bra pratuppgifter, såväl i övningsboken som på pratasidan i textboken. Här har vi en uppgift som heter Haces algo para ayudar al medio ambiente. Och här finns då en pratuppgift där eleverna kan prata och använda det aktuella ordförrådet som jag har arbetat med. Och
Under pratauppgiften så finns en sammanställning av en enkät som Sergio i första uppslaget har gjort i sin klass. Och vill man så kan man ju också avsluta med att göra en enkel enkät i klassen på tavlan. Eller så kan man ju använda ett digitalt verktyg som till exempel Mentimeter. Och innan vi gick in i det här uppslaget som handlar om La Sopa de Plastico, så gjorde jag så att jag visade ett klipp ifrån YouTube. Och det var ett spanskt klipp om hur situationen ser ut bland annat i Stilla havet och hur man arbetar med att rensa havet från plast och nät och skräp. Och det var verkligen en film som engagerade, och det var, jag upptäckte att det här var någonting som de flesta inte hade så mycket kunskap om. Och det blev många diskussioner efter filmen och ett stort intresse för att läsa mer om ämnet. Så efter att vi hade sett på YouTube-klippet, som sagt var, då gick vi in och så jobbade vi. Vi lyssnade och läste och pratade om den här texten. Och det här, La basura desaparece. Innan vi gick in på den här sidan så gjorde jag en uppgift som eleverna fick arbeta med i smågrupper. Jag tog de här bilderna och gjorde en stencil och placerade sen separat årtalen. Och då fick eleverna i uppgift att försöka att gissa hur många år det tog för de här materialen att försvinna i naturen. Det var inte en helt enkel uppgift, utan det blev en hel del klurande och diskuterande innan grupperna hade bestämt sig vilka årtal som skulle vara under vilken sak. Och det var ingen grupp som hade all rätt, det kan jag ju berätta. Den här uppgiften har jag delat på vår Facebookgrupp, så där kan man hämta den om man skulle vilja använda den. I alla grupper så finns ju de här eleverna som lär sig lite snabbare och vill vidare. Och när vi planerade upp det här läromedlet så var vi eniga om att vi skulle underlätta för oss själva och våra kollegor genom att göra ett extra material för just de här eleverna. Därför finns det i varje unidad en soltext. Och den är tänkt till självgående studier och en text som är lite mer utmaning. Och den här texten och övningarna till den kan eleverna jobba med helt självständigt. Och skulle de bli klara med de här uppgifterna så finns det extra kopieringsunderlag som läraren kan skriva ut och ge till dem. Och sen finns det ju såklart ännu mer digitala övningar på övningsmästaren. I den här unidaden handlar texten om Tierras Vivas, som är en affär med ekologisk mat i Jaén. Och den här affären är dessutom väldigt aktiv på nätet och sociala medier, så eleverna kan ju läsa mer på deras hemsida, på Facebook och internet. Till varje unidad finns också ett så kallat realia-avsnitt med inslag från Spanien och den spansktalande världen. I unidad 1 kan man läsa mer om just Spanien på första uppslaget. Och på nästa uppslag så handlar det om kända fester i Spanien. Och de fester som vi har fokuserat på här är Las Fallas, Karnevaler, La Fiesta de San Fermín och La Tomatina. Ja, då lämnar jag över tillbaka till dig, Mariela. Ja, här är jag. Tack, Malin. Här kunde ni se hur boken ser ut. Och en bra sak med KBN, framförallt om vi tänker nu med pandemi och hemundervisning och allt, att det finns också en digital version. Innehållet är detsamma som i tryckform, men det finns också många andra möjligheter för dig som lärare, både i klassrummet och i distansundervisning. Vi ska kika lite hur kan man jobba med KBN digitalt. Varsågod, Ulrika! Ja, då ska jag dela den digitala sidan med er. Då hoppas jag att ni ser den. Som Mariela nämnde så har KBN Digital samma populära texter och övningar som den tryckta förlagan. Eleverna har då text- och övningsbok samlat i en varsin elevlicens.
Och läraren har en lärarlicens med lärarhandledning och såklart ljudfiler därtill. Jag tänker att jag ska visa er lite kort här hur en av de digitala böckerna ser ut och hur man kan använda den och dess olika funktioner. Och jag har valt att visa KBN 8, Unidad 1. Och jag börjar med att visa det du får lära dig. Så, temat i Unidad 1 är i staden. Och Unidad 1 följer såklart samma mönster som alla KBN-böcker med 3 kapiteltexter. I 1A möter vi Mario och Vera som hälsar på Marios äldre bror Gabriel som bor i Madrid. De pratar om vad de ska göra under helgen i Madrid och de äter tapas. Unidad 1B börjar med att Gabriel köper churros till frukost. Och sedan turistar Mario och Vera i Madrid och alla 3 går sen på festivalen med Cool och lyssnar på De Pedro. Ulrika, ja. Jag tror inte, det syns inte. Är det sant? Delningen syns inte. Nej, så där. Nu ska vi se. Syns den nu? Nu syns det. Bra. Ja, bra. Tack Malin. Som sagt var 1A. I staden handlar Unidad 1 om. Och i 1A så var det såklart Mario och Vera som var i Madrid. Hos Marios bror Gabriel. Och i Unidad 1B så äter de churros som jag sa. Och så turistar de i Madrid och går på festivalen Mad Cool. Och lyssnar på artisten De Pedro. På festivalen köper de bocadillos. 1C består faktiskt av 2 delar. Dels dialoger på ett apotek och dels om att äta hälsosamt. Lite om medelhavsdiet och ett par recept på bland annat hälsosamma smoothies. Och till dessa kapiteltexter så tas det såklart upp passande grammatiska moment. Soltexten för de elever som vill ha en extra utmaning. Den handlar om marknaden i Madrid, El Mercado de San Miguel. Och Realia-avsnittet berättar om städerna Madrid och Sevilla. Det som skiljer KBN 6 och 7 till KBN 8 och 9 är Mira-avsnitten. Malin visade en talasida bland annat från årskurs 9. I 8 och 9 så har vi många bra talasidor. Och där passar vi på att använda aktuellt tema med ord och fraser och grammatik i talauppgifter. Då tänkte jag att jag skulle berätta lite om funktionerna i den digitala versionen. Du som lärare, du kan skapa din egen undervisning med din egen med det som passar just dig och din egen grupp du har. Du väljer vilka delar och uppgifter du vill använda. Vilka delar du vill visa eller för den delen dölja och visa senare för dina elever. Du bestämmer också i vilken ordning du arbetar med olika delar och uppgifter. Du kan också lägga till eget material som eleverna kan ta del av i sin digitala licens. Till exempel filmer, sånger, texter, länkar och även lägga till egna övningar. Jag har till exempel innan vi går in i texten om fin de semana valt att lägga dit Madrids officiella hemsida för att just gå in och titta runt, se vad man kan göra, vad man kan äta, om det är något aktuellt just nu som händer i Madrid. Jag har också lagt till ett jättesött YouTube-klipp med 2 fingrar som besöker Madrid och dess sevärdheter. Därefter går vi igenom texten. Och där ser ni att jag även har lagt till en Quizlet-övning med orden från Unidad 1. Det är lite felstavat där ser jag, men det ska stå Unidad 1A om fin de semana. Och det har vi då senare i läxa. Övningarna som kommer sen, det är övningarna 2, 3 och så vidare till och med 10 samt 17. Och då ser ni att det saknas ju en övning 1. Och det saknas övning 11-16. Och det är för att jag har flyttat fram dem. Jag tänkte att övning 1 som är en antes de empezar, en intro lyssna, passar bäst att ha
innan vi går igenom vägbeskrivningar. Och då ser ni att jag även har lagt till habla ya direcciones, någon quizlet, någon till habla ya och så vidare. Någon quiz från övningsmästaren. Och sedan kommer övningarna som jag pratade om som saknades. Det som ni också kanske lägger märke till är att om ni tittar på 10 och nummer 1 är att 10:an har en hel kant här och 1:an har streckad linje. Det är just för att jag har valt att visa 10:an men dolt 1:an. Det gör jag genom att jag trycker dölj för elever, öppna för elever. Och vill jag se hur eleven ser sidan, då trycker jag på elevvy. Och då ser ni att övningarna fram till 17 visas endast för eleven. Och så har jag gjort genom hela Unidad 1A. Hörövningarna har jag faktiskt valt att lägga i slutet. Och det är för att speciellt övning 14 och 15 är en sammanfattning av vad kapitlet handlar om. Och just hörövningar kan man ju göra individuellt. På vår skola, Brykenskolan, så har vi en till en dator. Och varje elev har ett sätt med hörlurar. Så jag väljer det beroende på vilken hörövning det är, om vi gör det i klass eller om vi gör det individuellt. Och en fördel med just det är ju att om man har distansundervisning så kan eleverna göra hörövningar på hemmaplan. Ja, jag tänker jag kör ner hela serien här. Här har jag till exempel lagt till en länk från festivalen med lineup inför juli 2021. Nu får vi se om det blir en festival. Annars kan man ju gå tillbaka och titta på 2019 lineup. Och det är många artister som eleverna känner igen från den festivalen. Och så vidare. En aftermovie. Jag har lagt in den officiella videon som De Pedro sjung, där han sjunger Como el viento, övningsmästaren och så vidare. Någonting som är riktigt bra här, det är att om jag går in på någonting som kallas för översikt till vänster, ni ser stapeln här, då kommer jag in och ser vad varje elev har gjort. Så om jag går in på 1A som vi har jobbat med nu, så ser jag att till exempel Klara här, hon har gjort en hel del övningar. Det är 4 sträckade övningar, de har Klara ännu inte gjort. Men hon har klarat övning 2 som är palabras gratis. Pregunta sobre el texto har hon också gjort, men det är ett frisvars, en frisvarsuppgift. Så då kan jag gå in och titta på den speciellt. Övning 4 har hon gjort och lite annat. Det som är spännande är att nummer 17 till exempel, som är, man skriver egna meningar där, då kan jag gå in och titta, se vad Klara har skrivit. Jag kan ge feedback, återkoppling och sedan kanske ge Klara extra hjälp om hon behöver utveckla någonting speciellt. Erik här, han missade nummer 3, så där behöver jag gå in och titta extra för att se hur jag kan hjälpa Erik och differentiera kanske undervisningen för honom. Så jag kan alltså se elevernas progression, jag kan återkoppla, individanpassa och som jag sa, se om jag behöver differentiera min undervisning extra. Som jag sa också, KBN Digital fungerar bra i distansundervisningen. Alla elever har tillgång till texterna med ljud, hörövningar med ljud. Och så har de ju också alla länkar till webbsidor, sånger, ordövningar och så vidare via min styrning online. Såklart så har ju inte alla den digitala boken. Men alla kan ta hjälp av de digitala övningarna vi har skapat i Kahoot och Quizlet som ni har sett att jag har lagt till här. I vår Facebookgrupp som Mariela berättar om sen så får ni namnet på den och så kan ni gå in och ta del av de övningar och så som vi har skapat. Likaså finns ju övningsmästaren. Jag hoppas ni ser den nu. Där varje bok har en sida. Så jag klickar på till exempel
åttan, där jag var inne på. Så kan jag gå in på Un fin de semana i Madrid. Först så kan man ju lyssna såklart, som Malin pratade om och Mariela. Det finns ljudtexter och sen finns det ordövningar. Och så finns det övningar i alla former. En hel hög med övningar som vi tycker är bra att det finns. Jag som använder den digitala boken tycker att det är en fördel att använda den tillsammans med den tryckta boken i klassrummet. Att jag har både och. Med den tryckta boken får eleverna skriva för hand, vilket vi vet är positivt för lärande. Eleverna får tillgång till den härliga layouten i den tryckta boken. Med bilder och så vidare, där text och bild jobbar tillsammans. Och i lärarhandledningen berättar vi hur vi kan skapa och gå igenom och arbeta med lässtrategier och skapa en bra förförståelse med bildstödet till respektive text innan man just läser texten. Jag använder också KBN i tryckt form för att differentiera undervisningen ytterligare i mitt breddade klassrum. Då jag möter elever med otroligt många behov, precis som vi alla gör. Och just nu har jag till exempel en elev som lider av epilepsi och som blir oerhört trött av för mycket skärmtid. Och då hjälper vi till att begränsa skärmtiden för den eleven och tillhandahåller KBN i tryckt form. Den digitala versionen finns till årskurs 7-9 i nuläget. Digitala årskurs 6 är på G och kommer att bli klar om cirka 3 månader. Inför hösten 2021 så kommer den finnas. Japp, Mariela, då var det du. Ja. Jag ska sluta dela först här så att du kommer, vi kommer på rätt. Här kommer jag igen. Ja, varsågod. Tack Ulrika. Vi hoppas att ni har haft och ni har fått en hel bild av serie KBN. Och att ni hittat material intressant. Vi skulle vilja passa på att berätta för de som använder KBN att vi har en hel del Quizlet och Kahoot färdig för att använda. Ni kunde se några i Ulrikas presentation. Vi har också en Facebookgrupp som heter Spangs lärare som använder KBN. Där utbyter vi tankar, erfarenhet, uppgifter, övningar. Kanske ställer vi frågor till varandra om hur vi ska lösa pedagogiska situationer i undervisningen och så vidare. Vill du få kontakt med oss författarna om läromedlet så kan du ställa frågor via Messenger. Och vi svarar så snart som vi har möjlighet. Vi hade tänkt kanske svara på några frågor. Vi har inte mycket tid, men om ni har några frågor så vi kan titta lite på det och svara. Annars får ni kontakta Sanoma. Hej Mariela, vi hade en fråga om vad gruppen på Facebook heter. Spansk lärare som använder KBN. Okej. Finns det andra frågor? Ja, vi tittar här. Det finns några frågor som vi kan använda, som vi kan svara på Facebookgruppen såklart. Vi ser. Det var mycket om att inte de såg presentationen här. Just det, den här länken till klippet om stoppade plastik och YouTube-klippet. Det kan du lägga Malin på. Ja, alltså jag kan absolut lägga en länk på det klippet som jag använde. Och sen finns det ju många andra klipp också. Det är kanske någon som kommer med något tips till oss sen. Men ett ännu bättre klipp. Men jag lägger absolut ut den länken. En fråga till är, har boken testats på skolor? Jajamän, den finns ute nu och vi använder den i vår undervisning. Så det är klart. Mm.
Det är någon som känner att Valles färdighetsprov underlättar i undervisningen. Vad kul, tänker vi. För som Mariella sa så påminner våra färdighetsprov i KBN om Valle färdighetsprov. Nu ska vi se om det är en mer fråga vi kan ta snabbt här. Åh, nu får vi får bläddra upp det eftersom det var många. Det var... Nu ska vi se. Någon som använder den digitala är nöjd. Det är bra. Kul. Mm. Jag tänker att om det någon som skriver här att det är svårt att hitta i den digitala portalen. Och jag skulle föreslå att man ringer support. För man får väldigt bra stöd där. Vi har själv ibland haft svårt med några små saker och då har vi fått hjälp ganska så direkt. Och sen var det här om färdiga Kahoot och Quizlet. Vi kan ju också lägga upp alldeles nu efter det här webbinariet. Mm. För vi som användare heter vi KBN 7. Så då kan man söka där. Då får man ju upp alla. För det finns ju då Kahoot till årskurs 6, 7, 8, 9. Och de fylls ju på hela tiden. Det är ju vi som privatpersoner som gör dem så att säga. Så att så fort vi hinner så gör vi fler. Mm. Så det kommer hela tiden. Mariella, jag har en fråga. Du kan få svara på. Hur länge har KBN funnits? Första KBN, som var KBN 7, kom upp 2000. Det kan ni bättre än jag. Jag kom lite senare. 17 kanske? Mm. 17. Ja, och årskurs 6 nu kom ju nu inför hösten 2020. Så det är alldeles nytt. Och sen var det en fråga om just det, om det finns färdighetsprov i KBN. Det gör det ju. Efter varje unidad så finns det en läsa, lyssna, tala och skriva. Som man kan välja ibland att göra. Man behöver ju inte göra alla såklart. Även från årskurs 6. Man tycker oftast att vi har inte hunnit gått igenom nog mycket för att kunna ha prov. Men det finns alltså färdighetsprov i varje förmåga från början i årskurs 6. Sen är det någon som frågar här om Sanema kan erbjuda en dags undervisning att hantera det digitala materialet. Hur man till exempel gör ändringar. Det finns alltså till Åsen vet jag i vart fall. Då kan man gå in. Det finns en länk direkt i den digitala lärarhandledningen. Jag tror det är ett frågetecken. Så trycker man på det så kommer man till en handledning campus där. Annars som sagt, ring support. Man får jättebra hjälp från supporten. Och textboken är i den digitala, får vi också en fråga om. Ja, det är den. Först så kommer, det finns då de här flikarna. Texten finns för sig och sen är övningarna för sig. Mm. Kommer under. Mm. Något jag missade att visa i den digitala boken är just att man har texten uppe samtidigt som man har övningen uppe. Eller ordförrådet, ordlistan uppe samtidigt som man har texten uppe och så vidare. Likaså grammatiken uppe samtidigt som man har övningar eller text uppe. Mm. Ja, och sen så kan vi bara säga, har man mer frågor också? Eller synpunkter så får du också att mejla till malin.gaslander@sanomautbildning.se. Mm. Och om, som sagt, här skriver Malin också att om man hittar något fel någonstans så går det jättebra att mejla det till Malin. Mm. Mm, Mariella, nu har vi dragit över 5 minuter. Ja. Ska vi ta vidare frågorna i vår Facebookgrupp och svara på dem där? Absolut. Spansk lärare som använder KBN. Mm. Så här heter Facebookgruppen. Ja. Så vi kan fortsätta där. Ja, precis. Vi får nog släppa här nu eftersom vi har dragit över tiden. Ja. Mm. Men tack så mycket alla för att ni har varit med oss och tittat på det här webbinariet. Ja, tack så jättemycket. Mm. Mm, tack. Hej då. Hej då. Hej då.